Och så sen. Kom. Han stod till kom. Kom nu. Lars, kom. 1, 2, 3. Fire! Ja, det blev en öliga stor seger. Hur var det spelande visst Ja, det var det råkade lite ändans. Vi hade vi köra sin hem nästan första 5 minuter. Tar tacka hålla nästan görs upp. Vi ränner där ner alltid. Allt riggar för jocken allt. Jag tror att hur var det spelande när det blev ju Öllestar månader. Jag syns speciellt att jag ska spela mot en så faktiskt vanlig liga. Det är inte ordentligt vänner vi har prövat vinna så stort chans. Är det inte halta konstruktionen att ha månader större? Ja, det är det. Men jag hade konstruktionen till time ösen för nior. Så blev det en rättligt större seger. Vi hade missat något ländans. Det som spalte nu, akkurat det som vi kan bruka den distan tid. Høyre avtaler Jökron och høyre till den bästa chansen. Inte skjult på den nästa eller tredje chansen, hvis han inte öliga gå. Spelar vi då chans att spela upp till mega god chans. Hur är det så sätten i kappen när tar vi motståndaren större kan man räkna vi. Hur är det att omställa sig till det? Nu spelar Orland och Andorra i hinhöllene och vi får hit ta emot det så får jag det så tjocka. Vad väntar dit eller vad har dit snacka om hur länge alla dit i kappen? Vi tacklar alla vägen alltid. Det går ju planen. Så är det Orland i marchen hur för det? Ja, det hoppas vi på Nöklunda sen visst Jag hade att det är jag syns det ska en Azerbaijan så spelar man där. Men ja, om vi spelar samma mat så spelar det så rockar ni vid kan jag säga.